Ja, men hiss. Woho! Stänger rakt på mig. Ja, de där. En lek hoppborg för små barn. Fy fan, vad kul. Så var det inte förut. När Johan var här. Kom in. Eller ska stanna kvar här? Jag har inte varit här på länge. Nej. Så. Parkering mellan plan 8 och plan 4. Och 3 och 2 har vi butiker och plan 9 har vi det där skoja stället. Och har de en rullstolslift här borta? Ja, men det är så där ska du inte. Ja, men en gammal rullstolslift.